Boom! Det är stängt i Årets backar, så vi har tagit oss till bakgården av huset här. Och kolla, jag har byggt ett magnifikt hopp. För att dagens uppdrag är backflip på snowboard. Vi går upp och ser hur det känns för Jakob här inför första försöket på backflip. Vad seg det hela tiden. Yeah! Fan vad cool jag känner mig. Kolla, jag är på snowboarden. Yeah! Let's go! Oskar, oj! Det ser bra ut. Det är epic conditions! Kom igen då, framåt! Jag kommer ingenstans. Hörru, du kan sluta larma dig. Du ska backflip. Kör bättre. Satan vad jobbigt det var. Okej, Jakob. Akta dig nu. För nu ska du få se på grejer. X Games 2016. Oscar Carlson is about to drop in. Ja då! Kolla farten. Jadå! Jag kommer ju komma hela vägen ner! Nästan! Ja, men va fasiken! Åh! Alltså det här kommer ju ta flera dagar att bygga. Shit! Kolla vad Erik har antingen. Erik! Fellini! Tja! High five! Vad får jag om jag gör en backflip? Lagar du middag åt mig? Om du står där. Om jag står en backflip? Nu är du... Jakob, sätter vi backflip så lagar de middag åt oss. Ready, ready? Ride a cow! Åh, smaragd! Oj, oj, oj! Fy fan, vad snyggt! Det trodde jag inte! Va, du bara körde direkt ju! Åh, satan! Det blir middag ikväll! Det blir middag ikväll! Nej! Woo! Vad blir det för något? Ser du vad det blev? Fart han har! Wait! Nej! Jag gjorde det ju typ. Ja. Upp och ner var han står upp. Är vi klara med det här nu eller? Tja! Har du lagat mat? Ja. Nej! Jag förstår att det är jobbigt, men jag klarade ju min backflip. Fuck yeah. Vi korvströmmen upp! Här har jag då min praktikantslav. Tjena, läget här. Ja, det var inte lite mat ni lagat. Nej, det här är korvströmmen upp, eller bulk. Ja, det är julmust. Tönt läsk. Tack för maten, Anton. Säg det till mig. Jag lagar min egen mat. Ja, jag fick mat. Varsågod.